Om man av någon konstig anledning inte vill fira Lucia på hemmaplan så kan man göra det här, på St. Lucia i Västindien. Här firar de också ljusets högtid den 13 december. Men i övrigt är kontrasten mot den svenska vintern total. Och St. Lucia ligger alltså emellan Atlanten och Karibiska haven. Den ligger precis mitt emellan. Och den här utsikten som jag ser här idag, den är helt fantastisk. Helt otroligt. Men det finns en grej jag tror jag kan faktiskt toppa det här med. Med helikopter får man den bästa överblicken över öns dramatiska natur med vulkaniska berg, regnskog och perfekta stränder. St. Lucias historia har också varit dramatisk. Frankrike och England krigade om ön i mer än 150 år. Sedan 1979 är ön självstyrande, men engelska är det officiella språket, så det är lätt att ta sig fram. Det bor bara 150 000 personer på St. Lucia, men de har haft två Nobelpristagare inom 25 år. Detta faktum gör invånarna, efter lite hjärngymnastik, till världens smartaste i genomsnitt. Trots att de som vi firar helgonet Santa Lucia så har jag svårt att finna någon som kan själva Lucia-sången. Men efter en stund sökande hittar jag några experter i ämnet. Who's going to win, the boys or the girls? The girls! Okay, now let's go. Santa Lucia! Santa Lucia! Innan det är dags för själva golfande måste jag få berätta om boende. Det är löjligt bra. Särskilt om man väljer att inte vända på slantarna. Som på den här resorten The Royal St. Lucian i Rodney Bay. Det är inga som helst problem här på ön och lyxa till det. Vad sägs om mitt fina hotell här? Femstjärnigt, jag har 20 meter till havet. Jag kan nästan hoppa i härifrån. Ett annat ställe där upplevelsen rimmar med priset är Ladera Resort. Mitt i djungeln på södra sidan av ön. För 720 dollar per natt får du egen pool och garanterad sjöutsikt. Rummen har nämligen bara tre väggar och den fjärde är öppen rakt ut mot havet. David Bowie bodde just i det här rummet veckan före mig. Och hade jag gjort lika många hitlåtar och tjänat lika mycket stålar som han så skulle jag aldrig checka ut. St. Lucias Golf & Country Club bjuder på en tuff upplevelse. Ganska smal med utmaningar i form av vatten, ibland både framför och bakom green. It's really nice. God, look at this. Joe är en av ägarna och han är mäkta stolt. Okay, Marlene, this is a little dog leg left. Not much of a dog leg. And although the hole is 460, you'll be able to reach it in two with an iron. Om jag på något sätt ska vara petig så kan jag önska lite bättre skick på fairway och greener. Men vädret är växlande och det kan ha påverkat banans kondition. Lite saknar jag greenkeepen från min hemmabana i Gävle. Men utsikten slår i alla fall Gävle med råge och bjuder både på Atlanten och Karibiska havet. Så vi har det bästa av alla världar. Vi har Atlanten på en sida, vi har Karibien på den andra. Idag finns två 9 och en 18-årsbana på St. Lucia. Men en ny anläggning håller på att byggas efter ritningar av Jack Nicklaus. Jag tror att den kan bli en av de läckraste i världen. Nästan hela St. Lucia är täckt av djungel. Och den tänkte jag utforska nu, men på ett lite annorlunda sätt. Om solen gått i mål, om du är tröttnat på golfen, så finns det massor att göra på St. Lucia. Jag har inte suttit på en cykel på 10 år, så jag fick riktigt bra motion. Kul! Let me show you something. Okay. Have you ever seen cocoa? No. That's how chocolate När man får ont i rumpan kan man låta guiden visa olika frukter.
Jag fick pröva denna kakaobönsfrukt. Frisk och söt i smaken, tänkte jag. Don't eat it, you just suck it. And spit it out. Utan att veta att just det här exemplaret var ruttet. Så kan det gå. Yeah, give me some sugar. Maten på St. Lucia tycker jag är exotisk. Suverän fisk och skaldjur, och det finns nästan alltid på menyerna. Och det är aldrig fel när en sån här krabat hamnar på tallriken. Och maten här på St. Lucia, eller sån gourmetmat, är faktiskt till väldigt bra priser. Eller så kan man äta här på street party som är mycket, mycket billigare. Och mycket gott. Här i Angela Ray är det street party varje fredag. Maten och dansen är het och folk är otroligt öppna och glada utan att vara påflugna. Do you read books? Yeah. A bookmark for you from a reggae singer. The lyrical gangster. Really nice. And if you pull the back leg, see what happens. Oh, thank you so much. Partajandet fortsätter långt in på natten. Så mitt tips är följande. Boka inte tea time för tidigt på lördagmorgnarna när du befinner dig på St. Lucia.